Lidgren, Janne Stil, Finn Lange, Erik Björne och Jan Andersson. Framförallt ska vi också naturligtvis tacka markägaren, familjen Eriksson, för att vi får vara här och trampa upp våra små lustiga stigar och så vidare. Precis som igår så ligger alltså rutorna längs med den här vägen. Men rutorna är flyttade. Jättelistigt, så nu måste ni vara med här. Ruta 5 ligger längst ner, bortanför kaféet. På andra sidan Jottes kafé ligger ruta 5. Och simmar fint ut och hämtar fågeln bra. Ligger bra i munnen, lämnar av direkt i handen. Allting flyter. Bra pris ska det bli där.
den. Bra! Yes. Oerfaren förare som är på nålar och hör. Du pratar hela tiden. Ja. Det är något som stör hunden. Då förstår du ju nervös för att det blir man ju när man går på prov. För det tar lite tid innan man kanske kommer ner i varv. Det är en jättetrevlig tik. Hon, tålingen där är hon lite okoncentrerad där nere, så det blir inte till någonting. Så att vi går till markeringar på vattnet. Där är en lugn och fast. En hund som visar stabilitet. Går inte från föran sig och ser och det syns liksom uppmärksam på allting som händer. Timmar bra ut, rapporterar det viltet och behandlar det bra. Lägger ner vid vattenkanten. Det är ju vid händerna vi ska ha viltet. Sen flyger det bara iväg ju, om det är skadat. Går i med glädje, tycker det är kul i vattnet. Där är lusten stor. Sen kommer vi till landmarkeringen. Alert och uppmärksam. Snabbt ut i området. Men det var ju vilt på land. Det var inte så intressant. För att den kom ju inte hem. Och det, fortsättningen såg vi på fältet. Att några fick hon in på med din hjälp där. Och ett sök, det ska vara självständigt. Det ska vara spontant. Ut, locka upp, rapportera och direkt in. Samma sak ser vi nu på dirigeringen, att du får henne bra i riktningen. Men när känner ju viltet, då går jag på annat håll. Men hon var där uppe sen och var inte intressant. Så att, men lugn och tyst, framförallt det vi... En sak som man saknar. Det är några hundar som har varit tysta. Det är bland annat denna. Titta bak på utsträckningen på henne. Där hon sitter och är intresserad av det som händer. Men sen på bristerna när jag är på tänk.